It's like a 5 or 10 minute walk to every place in Uppsala. Uppsala's startup scene has been growing over the last decade to be quite strong. The world-class university here brings a lot of talent to the city. It's really a well-preserved historical part meeting innovative future. The fact that we have all these historic buildings in the city, but also the countryside on our doorstep. I spend some weeks every year in Roslagen in the archipelago, the beautiful forests meeting the seaside. It's amazing. Från Uppsala så är det ju väldigt nära både till Öregrund och även hit. Att jag tror att många tycker att det är en väldigt härlig kontrast. Det är ett lagom bra utflykt för helgen. Många som kommer hit säger, wow, finns det här? Den känslan tycker jag möts av ofta. Människor har ju bott här sedan 1700-talet. Jag tycker fortfarande att man ser fina spår av det här. Det är en väldigt styrka hos Rävsten. Det är det som jag tycker om här. Jag tycker att Uppsala är fantastiskt duktiga på att förvalta det historiska arvet. Villannas läge är, det är liksom en oas här uppe vid domkyrkoplan. Det är en otroligt tillgänglig stad som har allt som en storstad har att erbjuda. Men Uppsala är mycket mer personligt tycker jag. It's like 30,000 people joining up for the last of April. And my choir sings songs that has been sung for hundreds of years during the spring. And that's such a nice element of sort of taking the past into the future. It's the old meeting the new. När alla väskorna är på båten och det går 5 knop, då liksom åker axlarna ner och de kommer in i en ledighetskänsla som jag tror att många har ett väldigt stort behov av.